Alltså jag känner att jag befinner mig i någon sorts andra våg. Andra lite rimvågen. Man kom, man segrade, man sjönk, man kraschade, jobbat mig upp och nu är jag på väg, jag är på gång igen. Man får skriva vad man vill. Och typ, jag ser inte problemet med att fastna i nostalgi egentligen heller. Jag vet att det är många som tycker att det anses problematiskt att typ skildra någon sorts ungdomsromantik när man är så här 50 år gammal. Men jag kan också tycka så här, är man bra på det så gör det. Vad spelar det för roll? Ska Robin tvingas sjunga om så förskolan nu? Det hoppas jag inte. Det är verkligen show alltså. Jag har ingen personlighet när jag har jeans. Jag tycker man direkt transformeras till någon så här konstig tjej när jag har jeans. Ja men alltså anonym tjej. Det är som att jag får bli något så konstig anonym. Och nu säger jag det så har du jeans på det. Jag tror ju alltid att alla skivor är min sista. Bara, nu orkar jag inte med den här skiten längre. Typ. Och så är det så här, det är nästan som på en klocka typ. Att bara, 2 år senare kommer alltid en ny skiva. Hur jag än gör. Så det verkar vara någon sorts naturlig cykel. Men det känns väldigt roligt den här gången. Jag har liksom ingen ångest, vilket jag brukar ha. Let's party!